Hej Karin! Hörrni, ska ni ta och flytta in lite till? Annars blir det solo där borta på hörnet. Den, jag ska säga, sångarglädje som fanns i kören, den är inte helt vanlig i alla sammanhang. Alltså den här lusten att göra det riktigt, riktigt bra. Att det tänder till så direkt när man ber om det. Och det är en fantastisk kick som dirigent att få stå mitt i allt här och känna den här kraften som kommer samlad på en gång. Kul, alltså. Jag är så glad så jag vet inte vad jag ska göra. Jag tyckte att konserten gick jättebra. Att jag måste göra rätt saker så att inte inspelningen blir förstörd eller misslyckad. Jag träffar inte titta neråt. Jag är lite hög. Långt ner. Jag måste hålla in. Att det gick så snabbt. Vi trodde först att det var hövning. Och sen säger om jag nu är det klart. Och vi sjöng tillsammans så bra. Det finns den här känslan när publiken börjar gunga. Det är så himla roligt. Man blir svettig när man står och sjunger. Och stycket, det var perfekt. Och det fanns många intressanta grejer i taket. Och kören och vi sjöng jätteperfekt. Tack.